Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag fortsätter vi med lite fler adventskalendrar. Om ni inte har varit här innan, jag har öppnat över 70 adventskalendrar i år. Och jag hoppas att ni har hunnit se några stycken. För det har onekligen varit en kul resa. Vi börjar närma oss slutet, det är kanske en 5-10 kvar. Det är lite oklart, inte supermånga. Men idag ska vi öppna en kalender som jag har fått hemskickat. Och det här är från Beauty Expert. Och Beauty Expert är en sida, en brittisk sida. Jag kommer lämna reklamlänkar nedanför till kalendern. Som är systerbolag till Look Fantastic, så det är alltså The Hurt Group som äger den här lilla grejen. Och det här är en enorm, nu ser du djupt den är, oj, ni hör ju, kalender med bara 12 luckor. Så det här är en 12 dagars adventskalender, antingen om man vill ha en lite lyxigare, men eller att innehållet är lite lyxigare, eller att inte öppna så många helt enkelt. Men det är helt enkelt 12 stycken små luckor i den här busen, och jag har fått den hemskickad helt gratis. Men jag lämnar också en reklamlänk här nere om det skulle vara så att ni mot förmodan inte har handlat er adventskalender än och är sugna. Låt oss börja med lucka nummer 1. Den är jättefin med rösten, den är verkligen hög kvalitet. Kolla vad djupa lådorna är. Så jag förväntar mig ändå bra grejer ur den här. I första luckan så är det, vi börjar riktigt strong. Nu ska vi se om jag kan plutta i de här igen. I första luckan så har vi ifrån märket Avant. Det här är deras Harmonious Rose Quartz Revitalizing och Firming Mask. Är det lite ljust för er? Ser ni ingenting? Jag sänker lite och hoppas att ni ser lite bättre. Det här är Avant, ett väldigt, väldigt lyxigt och dyrt märke. Väldigt omtyckt. Och det här är alltså en rosmask. Revitalizing och Firming. Jag vill dofta hur mycket ros det är. Se. Oj, vilken kul konsistens, kolla. Den är nästan lite den är ganska tjock och kladdig. Spännande, så i första luckan har vi alltså fått en full size Avant ansiktsmask. Jätteroligt. Beauty Expert har ju öppnat, de har någonting på sin nu rev jag ner mitt frans, alltså där fransarna låg i. Jag har öppnat tidigare på min kanal Beauty Expert, deras de har typ en necessär som är typ en grej som de brukar ha typ var tredje månad. Men annars har jag faktiskt aldrig handlat ifrån Beauty Expert, förutom de då små lådorna. Lucka nummer 2, där har vi något lite mindre. Som ser ut som en, jag vet inte, låt oss ta reda på vad det är. Oh, det är ifrån en av mina favoritmärken nu. Det här är Illamascas Ultra Matter Lipstick i färgen Obscene. Jag tror faktiskt att jag har den här färgen. Jag måste titta på den, jag tror faktiskt att jag hade det på mig bara här om dagen. Om ni såg mig i en kalendervideo nyligen, kanske förra veckan, med ett mörkt läppstift, så tror jag att det var det här. Oh ja, nej, det var inte det här. Det här är mörkt, mörkt lila. Fy fan, vilken fin färg. Älskar formulan på de här läppstiften ifrån Illamasqua. Jag har typ, inte 10 kanske, men någonstans där omkring. Jag tycker det är ett jättetrevligt märke. Roligt med full size litet läppstift, jag tror det faktiskt skulle vara mest hudvård i den här. Så det blir roligt med lite smink tycker jag. I lucka nummer 3 så har vi ifrån eCooking, så har vi fått deras näckhals och dekolletagekräm i full size. Så det här är alltså en kräm som ska reducera typ lös hud, eller vad ska man säga, strypa åt lite och strama åt både dekolletaget och nacken då, eller halsen. Och det brukar vara ett område där man ofta glömmer. Man smörjer ansiktet och tar hand om det och solskydd och lalala, men man glömmer halsen och neråt. eCooking är ett jättetrevligt märke som vi brukar få ganska ofta i boxar etc. Men det är ett lyxigt, lyxigt ekomärke. Jätte, jättekul med en liten cremelicious. Oh, det här börjar riktigt bra hörni. I lucka nummer 4 så har vi en fullsize-kräm från Espa, ser det ut som. Vi ska se. Oh, det är Espas Optimal Skin Pro Moisturizer i en härlig glasburk. Vi har pratat mycket om Espa i år, jag har öppnat deras adventskalender. Det har varit en Look Fantastic och Espa Limited Edition box som vi har pratat om. Så jag har faktiskt ganska mycket från det här märket som jag har testat och tycker väldigt mycket om. Tycker de har jättelyxiga grejer överlag. Oj, den hade ingen plombering. Och ja, ljuvligt. Jag har den här öppen redan i full size, så jag kommer inte behålla den. Men en jättetrevlig kräm, och jag tror att det är jättemånga av er som skulle tycka om den här. Den är lite gelbaserad men ändå fet nog att man märker att den gör någonting ordentligt. Så I like it. Lucka nummer 5. Och i lucka nummer 5 så,
Vi har fått en full size ifrån Medic 8 eller Medic 8, deras Hydro B5 Light Rehydration Serum. Så vi har helt enkelt fått det återfuktande serumet i full size ifrån Medic 8. Och det är inte billigt, kan jag säga. Wow. Jag skulle säga att den här, nu gissar jag bara, jag tror att den här kostar nästan lika mycket som hela den här kalendern kostar. Men den har alltså hyaluronic acid och vitamin B5. Skitkul. Jag har fått en del saker från Medic 8 genom åren, i kalendrar, boxar och sådär. Men är det någonting som jag är all about att testa, så är det ju givetvis återfuktande serum. Det är ju verkligen min grej som är, ja men, torr och gillar att tillföra mycket fukt i min hudvårdsrutin. Så jätteroligt, och en full size. I love it. I lucka nummer 6 så är det något. Ska vi se. Ifrån Delilah så har vi fått deras Pure Light Liquid Radiance. Lite mer smink alltså. Är det en flytande highlighter då? Vi ska se, ja, det kan det nog vara. Oh, vad fin. Wow, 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 det här är i deras färg Lunar. Och om ni undrar vad det var som började låta nu, så är det min hund som har bestämt sig för att äta. Han vet ju att det är bra att äta när mamma sitter på det samma ställe. Men kul, en flytande highlighter alltså, i en jättefin champagneig färg. I love it, jag älskar att få smink, så det gör mig absolut ingenting. Usa han käker, usa bra. Sedan har vi, oh, i 7 så har vi Grow Gorgeous, deras Root Stimulating Primer i deras volymserie. Grow Gorgeous är The Hut Group, de äger det märket, det vet jag. Oh, spännande, vi ska se här, och det här är Volume Hair Care Regime. Så det här är alltså till för att hjälpa till med att få volym i håret. Luktar ganska starkt av typ eukalyptus eller något annat mintigt liksom. Man ska alltså ha den på i skalpen, massera in, lämna i 10 minuter och sedan, och det kommer vara cooling. Och det hjälper till då att detoxa hårbotten och göra så att man får mera volym. Gud vad spännande, den har bland annat risprotein, koffein, biotin, mentol, det är det som doftar då. Oat Lipid Complex som hjälper till för att bygga upp barriären. Typiskt bra lipider. Aminosyror och Purely Positive Promise. Men vad roligt! Jag har testat ganska mycket från Grow Gorgeous, men det här känns väldigt spännande, tycker jag. Roligt! Väldigt varierad kalender hittills, måste jag säga. I lucka nummer 8 så har vi ifrån Mauli, så har vi fått deras Supreme Skin Cleansing Oil. Den har jasmine, sandalwood, turmeric och neem. Och så har den moringa, rosehip och jojoba. Det är alltså helt veganskt och naturligt märke. 18 ultralätta clarifying oljor. Åh, gud, den luktar jättegott. Det ska alltså vara cleansing oil till ansiktet då. Apply 3-4 pumps of oil. Nu är det ju inte pumps, då det var en sån här. Vad ska det? Du kan ha den i ögonen och allting, och sedan tar man en muslingcloth och sveper bort den. Gud vad roligt, jag älskar cleansing oils, cleansing balms, allting som löser upp smink, solskydd etc. Super super spännande. Den får vi testa. Lucka nummer 9. Och i lucka nummer 9 så är det ifrån Balance Me, så vi fått deras Glow och Repair Radiance Face Oil. Och den här har jag också testat tidigare och tycker faktiskt riktigt bra om. Jag använde faktiskt den här så sent som igår. Jag tycker att det är en väldigt trevlig olja, en ganska basic olja som låser in fukt. Väldigt trevligt. Jag hade faktiskt den här igår när jag använde en extremt matt foundation, så kände jag att jag behövde tillföra lite mer olja. Så jag blandade i en halv pipett i min foundation och det var jättenice, jag tycker jättemycket om den här. Vad roligt. Verkligen en superhärlig buse. 9. Nej, det var här var 9, sorry. Det som är roligt med den här kalendern när det är 12 stycken så här är ju att i stort sett allting är full size. I lucka nummer 10 så är det någonting mer. Oh, så jävla snygg förpackning. Är det skruv? Är det, vänta, jag ska bara, skitsamma, kolla vad cool. Det här är Doctor's Formula, deras Anti-Aging Restoring Night Moisturizer med marin, jo det var skruv. Kolla ändå. Så himla nice, jag har aldrig hört talas om det här märket innan. Doctor's Formula alltså. Svinsnygg förpackning, 50 ml. Roligt. Jag älskar full sizer.
två sista luckorna nu då. I lucka nummer 11 så har vi en all night long calming sleep spray. Och det här vet ni om ni har tittat mina kalendrar i år, att jag inte är så big fan av såna här sleep spray och så. Jag har jättesvårt för dofterna, speciellt när jag ska sova. Och jag har värst, jag tycker inte alls om, snälla släpp, jag tycker inte alls om lavender och så. Men vi ska se hur den här doftar. Mm. Inte så mycket lavender dock, mer av andra saker. Men det här är alltså en sån här lugnande spray som man ska ha i sovrummet, på kudden, i dina sängkläder etc. när du går och lägger dig. Och jag tycker det är roligt att sånt är med, jag vet att det är många som tycker om den. Den har frankincense, rose flower water och linden blossom. Spray on your pillow, bedding and pajamas. Relax. Ja, spännande. Som sagt, jag är inte jättebig fan av den här, men den här doftade faktiskt ganska gott. Inte super mycket utan den här jättestarka lavender och så, som vi har pratat om tidigare. Då ska vi se vad som är i den sista. Och i den sista så har vi The New Brow Lift. Ja, spännande. Ifrån märket Pry, som är ett väldigt dyrt hudvårdsmärke återigen. Så det är deras Ageless Eye Tight Uplift Serum. Det är alltså ett serum för ögonen då, antar jag. Oh. För att vara ett så dyrt märke som Pry är, så tycker inte jag jättemycket om deras förpackningar. De är smidiga så med pumpar, men de är inte alltid så lyxiga. Men det här är alltså en anti-aging och upplyftande serum. Jättekul. Och det var den här kalendern, hörni. 12 luckor. 12 stycken vad jag tror är fullsizer. Rolig mix, den enda dubbelprodukten egentligen är två stycken moisturizers. Och då är ändå den ena en night och en dag. Så det kan jag definitivt förlåta. Super rolig adventskalender. Om ni är sugna på att kika på den här, så lämnar jag en länk här nedanför till Beauty Expert, där jag får en liten procent om ni väljer att handla. Oavsett, tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Hej då!